Ja, Marianne, nu har du varit är inne. Är det igång nu? Ja, okay. Nu är det igång. Ja. Ska jag röra för till den här lite grann här. Ja, nej men... Men det kändes ju bra ändå. Och Elsemy, hon satt ju bredvid mig som min sidekick där. Mm. Och hon skulle hålla reda på mig. Jag sa att se till om jag pratade för fort och så. Så att jag kan ju lätt snubbla iväg med orden. Men det kändes ju bra. Och det var ju bara jag som fick prata. De hade inga frågor till mig. Nej. Utan det var bara det att jag skulle få sjunga ut. Och samtidigt så fick jag ju inte vara med nu då om själva det jag ville. Det är ju det här att jag vill vara med när de bestämmer. Ja, det är där jag hade velat vara med. Men nu blev det i alla fall inte så. Utan nu, men ändå så fick jag den här tiden. Ja. Och jag fick prata i lugn och ro. Och jag hade skrivit ner det jag skulle säga. Och sen fick de det pappret också i skrift, det jag tog upp. Så att det kändes också att då har jag både muntligt, och det blev ju inspelat där av domstolen. Och sen fick jag lämna pappret och så. Ja. Och sen så hade jag mina stöd som jag hade runt omkring. Så det kändes jättebra med Majsa och Marie och Elsemy. Det kändes ju jättebra. Så det var lugnt och stilla. Och vad säger du? Ja, nej, men jag tyckte det var jättebra. Det var, men det enda som sagt, jag blev också förvånad över att du liksom, att det inte blev en dialog. Nej, utan precis. Att de spelar ju in det för att de ska kunna lyssna på det sen och göra en bedömning. Och vi får väl hoppas att de lyssnar på det du sa och faktiskt ge dig rätt, helt enkelt. Mm. Och mitt avslut och det jag begär då, det är att jag tycker att de ska nolla mitt konto. Precis på samma sätt som de satte dit en massa siffror, så kan de också ta bort de siffrorna från mitt konto. På samma sätt. Precis. Eftersom man skapar de här lånen av luft. Ja. Mm. Och det sa vi där också. Mm. Jag tänkte, ska vi låta... Kan ni säga någonting också? Mm. Så det kändes lugnt på... och stilla och... Så. Får jag höra vad Elsemys tankar om det hela? Mm. Du kan hålla i den och annars. Mm. Ja, mina tankar. Jag som skulle vara som ett stöd för Marianne. Du satt och grinade där hela tiden. Han försökte torka tårarna. Ja, nej, men du var fantastisk. Jag behövde inte putta på dig en enda gång. Nej, jag hade bestämt att om jag pratar för fort så skulle du putta på mig. Det var jättebra. Jag kände dina tankar, vet du. Det var väl det. Så det gick bra. Ja, nej. Jag tyckte att domaren verkade sympatisk. Tjejen däremot fick jag inte sån där bra vibb av. Nej, hon sa inte någonting heller. Nej, men hon var liksom så i början när jag skulle sätta mig bredvid. Ja, då. Lite så. För jag, vi fick ju byta sida. Ja, precis. Och Elsemy satt ju bredvid mig då, så att vi fick... Hon har mycket här. Hon satt bredvid mig för att hon skulle kunna putta till mig om jag pratar för fort. Då, för jag har ju en tendens att göra det. Speciellt om jag vet att man har begränsad tid. Men nu var det bara jag som fick prata. Han sa ingenting, domaren. Nej. Ingen dialog, utan bara att jag skulle berätta mitt då. Ja, men jag tyckte det var också bra. Mm. Plus att du lämnade in det skriftliga, det var kanonbra också. Mm. Så nu håller vi bara tummarna. Ja. Annars överklagar vi till Högsta domstolen. Mm. Ja, vi fortsätter. Underbart. Och sen vill vi höra vad Majsans tankar om det hela. Nu blir det svårare för mig att flippa mellan er. Kom här. Kan du sätta dig bredvid henne istället? Visst, jag sitter. Kan vi gå tillsammans? Mm. Jag gjorde. Ska vi se, då ska vi flippa kameran. Och så ska vi se till att ni blir med. Kom här, med du också då här. Kom närmare. Nej, men det så nu är det er två. Ni ska det är vi två. Aha, okej. Ska jag börja? Ja, jag har väl samma tankar som de som tidigare har pratat. Vi var här idag som sagt var och stöttade Marianne. Och det är lika hemskt, måste jag säga, varje gång man hör hon berättar sin historia. Och man förstår inte hur man fullständigt kan bryta ner någon människa på detta sätt i vårat svenska samhälle. Och vad är det för rättsväsende vi har? Men Marianne pratade väldigt lugnt och sakligt och fick fram det mesta. Så att... vi var ju där och stöttade henne då och satt och lyssnade. Så att vi hoppas ju nu, jag säger som Elsemy, vi håller nu tummarna
Jag med. För, och ja. Du med. Ja. Vi alla, fanklubben, håller tummarna nu för att det ska gå vägen. Annars så kan man ju verkligen undra, ska man vara kriminell innan man ska få någon hjälp i det här landet? Men det var i alla fall ett bra förhör tycker jag. Och, det, förhör, eller vad man ska säga, berättelse. Ja, det var ju ingen dialog, utan hon fick ju inga frågor eller någonting. Utan, men fick på ett lugnt och sakligt sätt presentera hela situationen, vad som har hänt. Och det är ju under en lång tid nu, flera år. Ja. Så att så var det med det. Så vi håller tummar och tår att det ska bli bra. Och jag är så glad och tacksam till mina härliga knapptryckarkompisar här, att de får stöd. Så vi är ju riktiga knapptryckare som stöttar varandra i hot och torrt. En för alla, alla för en. Tack så mycket. Yes, yes.